Borta! Välkomna till ett nytt avsnitt av Skitfiske. Idag kör vi med de små flugorna. Vi är ute med David. Vi är ute med Simon. Och så har vi Gavin bakom kameran också. Och vi är ute på ett litet fiskeäventyr i en sjö som vi har varit i en gång förut också. KGA, fiske och event. Här har vi varit en gång tidigare och vi kommer troligtvis komma tillbaka hit igen. Och idag så är vi här för lite friendly competition fiske. Så det kommer vara jag och Gavin i en battle mot David och Simon. Som nu har spenderat oroväckande mycket tid bara på att smyga omkring längs kanten här och kollat på insekter. Det känns som att de vet vad de håller på med. Jag bara tyckte den här var fin, så vi köper den. Men vi får väl se vem det går bäst för. Det kommer vara dem. I den här sjön så är det ju regnbåge som gäller. Och vi kommer ha en liten tävling som funkar så att vi kommer turas om med att vara i en båt. Och resten, eller ja, de andra, de får fiska från land. Sen så turas vi om där. Man kör 2 timmar i taget då. Men vi ska dra lott och se vem som börjar i båten. Och så får vi se hur det här går sen. Men kul med lite friendly competition och lite flugfisk också. Det brukar vi inte göra så mycket på den här kanalen, så det är lite omväxling. 1-0. 1-1. Åh! Oh! Yes. I'm sorry. Okay. Ja, nej, men nu har vi ju hjälp och present så att i och med att David och Simon vann stensaxpåsen så får de bestämma om de vill börja i båten eller om de vill börja från land. Och ni ville börja? Vi börjar i båten. Ja, nej men bra. Då kör vi 2 timmar, sen är det byte. Och så efter det så tar vi lite lunch. Är vi ready? Tycker jag. Nu kör vi. Oj, vad seriöst det kändes nu. Det är matchstart. Okej. Okej. Nu drar jag en framför nylle på dem. Där. Nu ska vi se, gäller att få en snabbt här så att man kan stressa upp dem där i båten. Där, åh, oh, kom igen! Åh! Oh. Där ja! Åh oh, nej, jag har inte hoven med mig! Skit! På en gång alltså, bra, andra kastet. Åh, det känns bra. Det är bra för självförtroendet. Det känns bra för självförtroendet alltså. Åh, nej! Nej, du får inte släppa! Jag tror inte det, men jag är tjurig. Nej, lagom. En svensk lagom regnbåge. Oj. Ja, jag skulle ju haft en håv här ute egentligen, men den ligger ju uppe på bryggan. Den är uppe på bordet. Titta vad fin! Nej, det gör den inte! Sluta nu! Kom hit nu! Så. Är det godkänt eller? Eller måste jag lägga den i hoven? Så. Hur kändes det? Det kändes bra. Oj. Så. Ja, bra start, bra start. Ja, det tog lite lång tid bara att kroka av för att man inte hade allting i ordning från början. Nu så, nu är jag redo igen. Oj då.
Det var coolt, han tog nästan vid ytan alltså. Han var uppe och nöf den liksom. Nej, nu missade jag. Skit, kom igen, ta den igen. Där, yes! Yes, yes! Åh, oh, viktigt. Du får typ samma ställe. Åh, oh, kom igen. Såja, kompis. Såja. Så ett långt spö. Alltså, jag verkligen ta det lugnt liksom och låta den komma in rätt. Det är ingen idé att dra in dem liksom. Så ja. Har ni hoven? Yes, viktigt. Andra fisken. En till skitsnygg liten regnbåge. Det är så jävla roligt att ta dem på fluga alltså. Jag såg honom också vaka lite precis innan. Kastade precis i närheten så ser man liksom flugan håller sig, det är såklart vatten, men sen så håller sig flugan väldigt nära under ytan, så jag såg bara den här lilla orangea fläcken bara dop, försvann. Sen var det tungt. Stick hem nu. Åh, vad roligt. Oj, jag sträckte armen. Jag har flugspöet över huvudet för att få in en så långt spö. Man ska få in dem så himla nära. Man ska komma in precis vid fötterna. Inte så jävla lätt att hova dem där. Simmar omkring groder överallt också. Ganska härligt alltså. Nu hela sjön vaknar till liv. Oj, där ute vakare. Och jag når ju inte så här långt. Jag är inte så bra på att kasta. Kommer lite närmare, kompis. Hej på dig, grodan. Ja, det där ser skönt ut. Man skulle vilja vara en groda. Och flyta omkring så där. Det ser jätteskönt ut. Kan jag kasta så här långt? Jag måste ju försöka. Oj, jävlar, det behövde jag. Oh, han kommer igen. Oh, jävlar, nej! Jävlar! Hoppas det där syntes på kameran. Det var ganska fin. Jävlar vad coolt det här var. Oh! Ta den! Där tog jag den! Ja, fy fan vad häftigt! Åh jävlar vilket häftigt hugg! Åh jävlar vad häftigt! Åh jävlar vad sticker! Nej, han klev av! Nej! Aj, fy fan vad häftigt! Åh, vad tog han med sig då? Tog han med sig flugan och allt eller? Åh jävlar vad häftigt hugg det där var. Åh, han tog med sig flugan. Åh, shit. Ja, det var snabbt att knyta på en till då. Jävlar, det där var det häftigaste hugget jag någonsin sett. Alltså. Så jävla klart vatten, han kommer svepa förbi den 2 gånger. Äh, jävlar häftigt. Han vet av. Ja, vi provar igen. Lite på en ny. Jag har fan fyra. Vad sjukt. Det måste vara något jättelitet.
vet ni vad det är? Det är en abborre. Abborren! Det är inte dig jag vill ha. Men kul att fånga fisk. Nej, vet ni vad, nu blir streamer. När jag byter på till en rosa streamer får vi se ifall det kan ge valuta. Jag vill också känna lite spögung. Det känns som att Erik är den som har börjat bäst här. Grabbarna i båten har dragit en, tror jag. Vad jag har sett i alla fall. Och jag står här. Har inte haft någon... Nu kom han bara för det. Det är det man ska göra. Man ska klaga. Nej! Vad drygt det där var då. Nej! Du, den här är fin! Den här är skitfin! Ja, den här tänker jag inte tappa igen. Oj, oj, oj. Nej, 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 nej. Det är så mycket bråte här, alltså. Komsi, den simmar mot mig. Det uppskattar jag. Frågan är hur jag ska hova den här bara. Helt ärligt så vet jag inte ens varför jag köpte en sån här. Jo, det vet jag visst. Jag såg dem på typ ett YouTube-klipp när jag var väldigt liten. Och så tänkte jag, åh, de här är jättefina. Jag vill också ha en sån. Så köpte jag en sån för typ 800 spänn. Och nu såg jag här. Jag kan inte ens hova min egen fisk. Men det är fint hantverk, hörni. Jättefint hantverk. Kom igen, kom igen, kom igen. Då ska vi sådär. Yes! Viktig poäng, jätteviktig poäng. Herregud. Jättevälkommen. Och inte minst bra för den här interna tävlingen vi har. Ska jag få simma ut genom hoven. Ska få återhämta sig lite först. Där drar den, hörni. Ja, lugn och ro. Ja, lugn och ro. Kör vi igång, eller? Ja, hej då! Hej då! Okay. Då så, block två startat. No time to spare. Vi ska ditåt, va? Ja. Ganska så. Det är ofiskat och smalt på som fan. Vi ska bara skrämma lite fiskar nära bryggan först. Kör vi, Kevin. Gör vi faktiskt. Alltså det vakar ju... Där kom han! Äntligen! Jävlar vad han hoppar! Jävlar vad han hoppar! Jävlar vad han hoppar! Jävlar vad han hoppar! Åh, det var skuttet! Lyfter vi upp han bara. Sorry, jag skrev den hål nu. Nej, nej, nej. Så. Ja, lugnt och skönt. Ja, det där var jätteväl behövligt för självförtroendet. Äntligen har jag dragit en liten regnbåge. Men inget tid spillo, så den här ska jag simma tillbaka direkt. Där ja.
Hej då, och tack för fighten. Nu är vi igång. Reduceringen igång. Ja, det är det. Nu måste vi fortsätta fiska. Men det är okej, men vi tar den här istället. Vad är det? Är klockan? Ja, jag vet inte. Vad sa du? Är du med på hoven? Ja. Ja. Precis nu. Dubbelhugg med min lina small. Fan, fighten har tagit en kvart. Jag har inte tid med det här, kom igen nu. Gå, gå, lyfte din där. Nice. Jag kan inte få skjuta för att se kan försöka skjuta. Ja. Eller så skjuta på sig. Jo, ska se om vi hinner med en till. Nu kan det inte vara många minuter kvar alltså. Nej, det är så jävla typiskt där. Åh. Vad är det verkligen gäller? Ja. Oh, han var på. Han var på i alla fall. Kom hit David. Du ska få se ett konstverk sen. David, vill du se något vackert eller? Tjusigt. Sätt hur jävla mycket knutar jag. Alltså what the fuck, vad fiskar du med man? Nej, vad fan snackar du om? De blir så nu, de bara blir fler och fler. Klämde mitt finger mellan åren. Vi fick råstryk idag, fick vi. Men sammanlagt så drog vi ganska mycket fisk. Närmare 20 stycken faktiskt. Hur många fick ni i slut av det? Vi stannade på 14. 14 fisk? Om jag räknar rätt. Ja, men det tror jag stämmer. Mm. Ja, men då blir det 20 fisk. Ja, exakt. Så vi drog 6 stycken. Gjorde det? Ja, gjorde det. Så det är som det är. Vi bidrog. Ja, det gjorde vi. Vi vann också. Ja. Alltså, om vi säger så här. Hade vi bara räknat med fiskarna från land idag, då hade vi vunnit. Men ja, det är som det är. Tråkigt, men kul att fiska ändå. Jag har sagt inte fisklösa, så vi ska inte vara missnöjda. Men det är alltid tråkigt att förlora. Det är alltid tråkigt. Ja. Vill ni se mer av sånt här typ av fiske, alltså vi snackar ädelfiskfiske som regnbåge, så tycker jag absolut att ni borde kommentera det. Gilla gärna klippet och prenumerera på kanalen. Så hörs vi av i nästa avsnitt. Ut och fiska!